presentera dig själv. Ja, jag heter Jonas Paterson. Jag jobbar som fältservicetekniker här på Haulotte Scandinavia. Jag är 43 år gammal. Jag har jobbat här i 1,5 år ungefär. Vad har du för bakgrund? Jag har tidigare arbetat med liknande arbetsuppgifter. Fältservicetekniker fast för grävmaskiner, skogsmaskiner och entreprenadmaskiner. Tycker du det är viktigt att vara reaktiv i ditt arbete? Ja, oftast när man kommer ut till kund så står maskinen stilla och då står den i vägen på byggarbetsplatser eller på dumt till helt enkelt. Och när maskinen står stilla så kostar det oftast mycket pengar för kunden med egen maskin. Så ja, tycker jag. Vad anser du är viktigt med en bra kundrelation? En bra kundrelation, alltså ett starkt band, gör att underlätta samarbete för båda parter. Var är det konstigaste stället du har gjort ett jobb på? Det måste då vara Forsmark kärnkraftverk. Det var väldigt stort och det är väldigt mycket förhållningsregler. Så det var ovanligt. Så, då har vi bytt kombi A6 och håller på att ladda upp mjukvara i maskinen. Nu gör vi samband med bytet för att programmera dem. Maskinen kom in med en Kenfold F1201 och då visade det sig att det var kombi A6 som var sönder. Så där är vi nu. Hur skulle du vilja beskriva Haulotte med några få ord? Det är gemenskap, professionalism, trygghet. Man är aldrig ensam.